Välkommen på Mattias till skolan. Tack så mycket, Petrus. Vad gett att vi fick göra detta nu. Ja, det har jag sett fram till nu. Ja, verkligen. Det... verkligen. Mattias Högmo ska vi göra. Du börjar som fotbollsspelare i tre norska lag. Grantar, vad kan du uttala? Gratangen, Mjölner och Tromsö. Ja. Ja. Sedan ett år i IFK Norrköping i Sverige. Ja. Innan du gick tillbaka till Tromsö igen. Hur var din fotbollskarriär i dessa klubbar, tycker du? Ja, jag startade ju i Gratangen, ja. min hembygd. En liten kommun på 1200 människor. Och spelade i tredje division som 15-åring. Mm. Sen gick jag ju då till Mjölner. Mm. Och då kom jag på det norska juniorlandslaget, P17. Och spelade där på nivå 2 i Norge, alltså Superettan, för jag gick till Tromsö. Mm. Sen fick jag ju vara med på en trevlig resa i Tromsö genom att vi spelade oss upp ifrån nivå 3 och in upp i Allnorskan. Mm. Och samtidigt vann vår första titel med cupfinalen i 1986 med Tromsø, och vi slog Lillestrøm 4-1. Och det var en legendarisk och en för Tromsø då. Mm. Så jag hade många fina år i Tromsø. Mm. Avslutande åren hade jag Tommy Svensson, svenske förbundskaptenen, som tränare. Vilket var en stor inspirationskilde för mig. Och lärde mycket av han, som jag tog med mig in i mina första år som tränare. Sen hade jag ett gästevisit i IFK Norrköping, hvor jag kom på hösten och spelade vårsäsongen för hemlängseln blev för stor till de nordnorska fjällen och jag åkte hem igen. Ja. Fick en landskamp mot Schweiz. Det var det, en av landskamp. Så en fin tid att se tillbaka på. Sen fick jag en skada som gjorde att jag som 30-åring gav mig och började redan då som tränare. Mm. Så nu var det... vad var det i Tromsø? Det var en... då var jag i Tromsø, ja. Så min sista aktiva säsong var i 1989. Och då började jag hösten där på som tränare i min hemklubb i Gratangen då. För jag gick till Tromsdalen som min första professionella tränarjobb i 1990. Hvor vi då vann ligan och Tromsdalen för första gången gick upp i allnorsk fotboll. Superrätt. Mm. Kan du säga att du trodde, eller såklart du tycker jag det, men var du bra i fotboll? Ja, jag var ju forward. Mm. Och var ju en likte ju att droppa ner som en typ falsk nia, ja. Som man säger, ja. Idag. Ja. Så jag var ju en kombinations forward, men samtidigt en som gick på djupled. Mm. Och jag måste väl säga att jag var en duktig forward i norsk målestopp på den tiden. Men jag var med hjälte. Ja, det var. Ja, så det kan man se, men jag var svår att spela mot. Jag var fysiskt stark. Ja, du vet, jag som ung så gick jag både på skidor, åkte skidor, längdskidor, ja. Och skridskor. Ja. Längdlöpskrids och har 43-2 på 500 meter som 15-åring. Så jag var en tränade väldigt mycket upp till 2-3 gånger om dagen till jag var 15-16 år för jag kom in där och satsade bara på fotboll. Ja. Så jag var som sagt gott tränad på den tiden. Ja, det var gott tränad. Du behövde inte träna så mycket på fotboll, bara matcherna. Ja. Jo, men jag har ju egentligen alltid gillat att träna. Ja, det är bra. Ja, och speciellt ute i naturen. Ja. Mm, det är skönt. Ute i naturen, fåglarna kvittrar. Ja, just. Så
Sen blev du uttagen i det norska landslaget i ett år. Hur var det? Det var det du sa då. Den, ja, ja, det är riktigt. Det var ju med Nils Arne Eggen som tränare då. Så jag fick ju någon träningssamlingar bland annat i Frankrike. För jag fick ta den debutmatchen mot Schweiz i OL-kvalificeringen. Så det är korrekt. Mm. Det var ju för övrigt, jag hade ju mött Nils Arne Eggen för det. För att hans son Torbjörn Eggen, vi spelade samman på juniorlandslaget, så på P19-landslaget. Så jag kände ju Nils Arne Eggen för det. Han var enklare då. Ja, och han, men framför allt har han ju varit en inspirationskilde som jag lärde mycket på redan på den tiden. Mm. Och det var ju snack hur man har ett spelsystem, hur man samhandlar, skapar relationer på plan och hur det ska gå snabbt framöver och så vidare. Så jag lärde väl lite av den häckenfotbollen vi ser idag, den kommer helt tillbaka därifrån. Men det är där du har format häcken standard. Du kan se att det börjar då. Ja. Det börjar lite då. Ja. Men innan så var du spelande tränare för Gratanger. Hur var det? Jo, och det var ju efter jag måtte ge mig som spelare så var jag lite spelande tränare för min hemklubb där jag startat. Så det var en 4 månader. Det var en trevlig resa och jag kände ju då att detta har jag lyst att satsa på. Jag vill bli professionell tränare. Ja. Och då kom möjligheten år efter. Så det är på den vägen det har gått den här vägen då? Ja. Lite så. Jag har ju en stark identitet till min hemkommune och jag växte upp och så där som sagt startade både som spelare och tränare. Men sen la du ifrån dig fotbollsskorna och tog över statistiktavlan. Ja. Och gick tillbaka till din gamla klubb. Varför gick du dit och hur var resan dit? Tänker du då tillbaka till Tromsö? Ja, men varför du slutade spela fotboll och lite så? Ja, och det var som jag var inne på, det var ju bakgrunden att jag fick ett brott i ryggen när jag var ung. Jag falt ner från ett trä och ner på isen. Oj. Och det hittar man inte för senare. Jag såg det. Det var ju inte röntgen i den tiden, vet du. Du har inte opererat. Nej, så virvel nummer 3 och 4, de läkar lite sig själv med att växa samman. Men det medförde en del ryggproblematik ett fas som gjorde att jag, och det strålar ner i ljumskarna, så jag är jätteplagad med ljumskarna. Och då fann jag ut att det är bättre att lägga upp och sen satsa på tränaryrket, för jag är glad i fotboll. Så då fick du frågan om du ville bli heltränare eller? Ja, då fick jag frågan av att starta i Tromsdalen och det var en mycket fin start. Det var en härlig miljö och som sagt, vi lyckas att rycka upp i första försök i allnorsk fotboll för första gången för den klubben. Vad är det? Är det långt upp i Norge? Det var i Tromsø, så du kan säga nummer 2-klubben i Tromsø. Du har Tromsø i Gjeld som första klubb och så har du Tromsdalen i Tromsdalen. Som ligger på fastlandssidan. Ja, det hör man att det ligger lite längre upp när det heter Dalen. Det är helt riktigt. Ja. Ja, just det. Men sen kom du till Sverige igen i Djurgården. Den här gången sen vände du tillbaka till Norge igen efter ett år. Och kan man säga, hur var den resan då när du kom dit då, till Sverige? Det var ju en väldigt kul resa i Djurgården. Ja. För det var ju en klubb som liksom precis som Häcken, så låg de med 4 poäng efter 8 matcher. Så det var ju en tuff utmaning, men
Men vi hamnade ju till slut på 7:e plats. Och jag fick ju vara med på få en, som sagt, en trivlig resa med, hvor vi också flyttade från Stockholms stadion och till Tele 2 den säsongen. Och fick väl stabiliserat Djurgården som en klubb som man kunde då bygga vidare på. Jag hade väl fortsatt där om det inte var för det norska landslaget kom och fråga. För jag trivdes jättegott i Stockholm. Men det var då när du var där, när de la själva grunden. Ja, det var ju kris, som sagt, när jag kom där, så det att vi klarte att hålla oss kvar. Och sen då kom ju Bosse Andersson in precis i den övergången där. Ja, då fick du träffa på att jobba med Bosse Andersson också. Ja. Jobba. Ja. Bosse var ju involverad i att få mig till Djurgården. Ja. Så var det. Ja, det var roligt. Men nu sitter du här med mig igen i BK Häcken som svensk mästare. Hur var denna resa, tycker du? Berätta. Vi må väl, Petrus, nästan klippa varandra lite i armen fortfarande för att vi sitter här som svenska mästare. Det var det är jävligt stort. Ja, det är stort. Och många i Norge säger till mig, Petrus, jag tror inte du vet hur stort det var att vi har haft den fantastiska framgången. Ja, det är i alla fall från Norge och här på festen. Ja, det är många från Norge. Men poängen är att Häcken är ju blivit en stor klubb. Ja. Och som jag sa här, det har varit en resa från dem som startade klubben i 1940 och fram till man står här som för svenska mästare. Första gången svenska med. Och du har ju varit med på resan, Petrus. Ja. Du har ju upplevt det från insidan. Ja. Hur tycker du det har varit? Jo, men jag tycker... Jo, det känns bara... Det känns bara ett... var ganska mirakel. Men på något sätt känns det som bara för... om man säger så här, jag har ju inte varit där så länge i klubben, men det känns så här, innan jag gick i skolan, innan jag var i klubben, då hade jag många år och kunde ta SM-guld. Men sen när man börjar jobba här, och ett år efter, då sitter vi här nu. Ja. Och för dig som är så idrottsintresserad och som gillar fotboll och ishockey med Frölunda och så vidare, så må det ju vara stort. Ja, det är väldigt stort. Ja, och inte minst så att du har varit så starkt delaktig i det här. Ja. Men det är väl, vad kan man säga, det är väl bra med positiviteten också, att det håller i sig då. Och så, ja, och nu måste vi ta nya steg. Nu måste vi steppa upp. Jo, men det gör vi. Ja, det gör på vi. På träningarna ser du det. Ja. Jag tycker det är jättebra träningar. Det blir bättre och bättre. Fart och så. Man måste bara bli noggranna på sidorna bara. På? Och sidorna. Sidorna? Och sid. När det är och sid. Ja, precis. Ja. Vi kommer bli ändå bättre att ta offside på träning. Ja, det måste vi bli bättre på. Enig. Ja. Enig. Ja. Bra. Ja. Hur gick tanken när BK Häcken hörde av sig? Jag satt på ett färgelej och väntade på en färge till Sogndal. Ja. Då ringde det en telefon från Danmark. Som jobbat lite för Häcken då. Och frågade om jag kunde tänka mig att ta ett samtal med Häcken. Ja. Och det tackade jag ja till. Och jag hade ju då ett det var ju lite... på slutet av corona det här, men jag hade ju då ett samtal med Martin Eriksson och Jodin och Billström. Ja. Och vi hittade tonen med en gång, så det gick snabbt. Gick bara så? Ja, det gjorde det. Men han som du fick samtal från Norge,
Hur kunde du säga att han ringde dig? Var det att häcken hade ringt honom? Ja, ja. Han jobbar för att hjälpa häcken i rekryteringen. Ja, han hjälper häcken? Ja, ja. Så var det. Ja, då fattar jag. Och då alltså fick du skynda dig hit till då var, häcken? Då var det bara att packa säcken och familjen var happy. Ja. Och, ja. Det kan gå snabbt ibland. Ja. Och nere i den här branschen, när ting händer så går det ofta snabbt. Och jag har ju en familj med kone och vuxna barn som är, älskar fotbollen och gillar att jag jobbar som tränare. Så, ja. Ja, jag pratade ju med ditt barn på guldfesten. Stämmer det? Nu ska vi ut i Europa. Hur går tankarna kring det? Hur ska vi förbättra oss inför det? Vi har ju tränat ganska tufft nu på lagt in extra träningar på onsdag och torsdag som gör att det ska kännas som att spela tre kamper i veckan. Så att vi fysiskt och mentalt är förberett på det. Samtidigt så är det att ha en trupp som tåler det. Att vi får frisk nu de skadade spelarna och så vidare. Sen är det ju också att utveckla vårt anfallsspel och de olika faserna i spelet som jag tror ju att det kommer att kunna passa gott in i det europeiska fotbollen mot europeiskt motstånd. Så nu blir det spännande eftervärt att se vem vi träcker i första runden som ju är första målet. Men jag tänker för det känns ju på träningen att vi är rätt stabila. Absolut. Men att det gäller också att få en bra stabil trupp. Nu ser jag inte att vi kommer värva. Men sen när det kommer så kanske man tar in någon mer. En till stabil så blir det mer stabile. Ja. Vi må väl värva en forward till så vi har en vid sidan av Benny nu. I och med att Blair blev skadad. Ja. Men för Benny är ju bra så har man ju en backup där då. Absolut. Ja. Och så har vi typ kanske några juniorer som kommer tappa. Jo, men det är ju många juniorer som har spelat med oss nu. Och som Momo? Ja, som Momo som kanske är den som av den åldersgruppen, 17-åringar, som kanske har kommit längst nu. Och som jag tänker har gjort ett jättematcher nu. Gjort mål i två matcher på rad både mot Jönköping och nu sist Trollhättan. Han tegnar verkligen spännande. Ja. Det blir spännande för om man fortsätter så här då kanske han får mer och mer speltid. Ja, absolut. Tycker du att det är annorlunda att vara tränare i Sverige jämfört med Norge? Ja, det är ju, de två ligan är ju ganska jävla. Så det är väl inte de stora skillnaden. Det har väl varit en lite rakare fotboll historiskt sett i Norge än i Sverige. Men det tror jag börjar så småningom att jämna ut sig. Ja. Och det är ju två traditionsrika fotbollnationer som bägge nu har ambitioner om att göra det bättre och bättre också i Europa. Ja. Sen är ju den största skillnaden är ju den enorma publikintresse som är i Sverige. Den fantastiska stämningen på läktaren och all fanskultur och så vidare. Den tycker jag är faktiskt unik i europeisk sammanhang. Är det bättre än i Norge? Ja, absolut. Det är ju bara att se på de tallen som är nu. Ja. I förhållande till säsongbiljetter, det är ju jättebra. Men som du vet nu är häcken typ att vi kan säga jämföra det med oss nu att innan vi jobbade då var det inte alls lika mycket på läktarna nu.
Sen det är nu. Men det är ju glädjligt att se nu. Ja. Senast borte mot Trollhättan så har vi en 300-400 fans som står och sjunger hela vägen. Alltså klacken har ju växt hur mycket som helst. Ja. Så det är ju en våldsam inspiration för klubben. Och du får en sån positiv spiral som går upp över här. Mm. Jag hoppas att det går uppåt nu bara. Ja, men det må vi ju satsa på. Det tror jag också. Jag vet att du har en lägenhet här i Sverige, men att ibland tar du ledig och åker hem till Norge ett tag. Vart någonstans i Norge åker du då? Då åker jag hem till min fru Hilde och vi har hus på Gjelløy utanför Moss, cirka 40 minuter från Oslo, men mot gränsen, så jag åker bil i cirka 2,5 timmar så är jag hemma. Så det är ju rätt skönt att det är så pass kort och fina vägar. Så jag tycker det fungerar mycket bra. Mm. Och som ofta så åker jag hem efter matcherna. Mm. Och sen har vi ledig en dag och så kommer jag tillbaka nästa morgon. Mm. Vad är det bästa du gör där när du är där? Ja, då har jag sån rutiner att vi bor rätt vid havet, så jag är ju glad att gå och bada där på stranden, men sen har jag fin natur och huset ligger med stor hage, så jag gillar ju att vara ute och gå turer och rätt och lätt ha det lugnt med familj och vänner. Ja. För här, som du vet, här går det mycket i ett ifrån morgon till kväll, så jo. Det är fint att komma dit och hämta ny energi, inte sant? Ja, och så får du väl bra, kan du prata med kanske dina gamla kollegor som tränare, och så kan du prata med dem, kan du ta lite lärdomar där kanske? Absolut, många goda kollegor. Ja. Vad är det bästa du vet att göra i Norge som man inte kan göra i Sverige? Ja, det är väl egentligen att åka skidor. Ja. Jag är ju glad på vintern att åka skidor, och när man kommer lite upp i fjällen så är det väldigt fina snöförhållanden. Ja. Så det är ju som Billström, och det är ju lite kul det att de... Nu står de ju och åker Vasaloppet nu, både Martin och Lindström och Marcus. Ja. Så jag är uppväxt med snö och skidor. Så det är ju först och främst det jag gör som är lite annorlunda. Har du bara åkt längdskidor eller utför? Jag har ju åkt utför också, men det är först och främst längdskidor som jag gillar. Det är ju tätt på naturen och... Mm. Stillheten och jag har också skit i Norge en gång. Jag gillar du det? Ja, jag gillar det. Men i Norge har jag skit en gång innan. Okej. Okay. I Havfjäll. I Havfjäll, ja. Det är fint där. Ja. Du som har tränat många lag, vilket är den bästa spelaren du har tränat under din karriär? Svår fråga. Ja. Det må väl, jag har varit så heldig att träna många riktigt goda fotbollsspelare. Och det har jag här i Häcken också. Men om jag ska, den största talangen som jag har tränat, det var väl Martin Ødegaard på landslaget. Jag släppte han ju till som 15-åring. Och redan då såg ju man det stora talanget. Och nu är han ju topp 10 i Premier League och kapten på Arsenal. Så det var... Det är stort att se hur han har utvecklat sig till att bli den toppspelaren han har blivit. Det följer jag nu också i Premier League när du kollar på TV. Ja, tittar du mycket på Premier League? Ja, jag kollar ibland det. Ja. Jag tycker det är roligt. Premier League är den roligaste efter Allsvenskan att kolla. Vad har du någon favoritlag där? Det är väl, om det ska vara något så är det Arsenal. Arsenal, ja. Men jag tycker, alltså som Manchester City, jag är ju inte på dem, men jag kollar mycket på dem för att kolla på
Norrmannen Holand. Ja, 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 han är värd att kolla på. Ja. Men du vet, Arsenal, ja. En av mina första tränare i Mjölner, ja. I Narvik, det var George Armstrong. Och han var ju stjärnespelare på Arsenal tidigt på 70-talet. Mm. Och han kom till Mjölner och var spelande tränare. Ha, så du, ja, så du har haft den? Hade George Armstrong som tränare, ja. Cool. Ja. Det måste vara väldigt stort. Ja, det var det på den tiden. Ja. För en ung kille. På den tiden. För en ung kille var det stort, ja. Ja. Det är samma, alltså. Vilken klubb är den bästa du har tränat förutom Big Reken då? Ja. Förutom. Det var väl, om vi ser på resultat så var det väl när jag tog Rosenborg till Champions League. Ja. Och var i gruppen med Real Madrid. Ja. Och Olympique Lyon. Och Olympiakos. Och blev nummer tre i gruppen. Mm. Ja, det var en kul upplevelse. Ja. Ska vi avrunda? Är det nej, jag ska bara kolla, men jag tror jag att vilken spelare tycker du håller ihop i laget mest här i Big Reken? Vad är det som håller ihop som laget? Som håller ihop laget. Ja. Och det är ju, du kan säga, alla spelare bidrar ju till att hålla ihop laget. Ja. Det kan man se. Sen är det ju sådant att det kapteinsteamet vi har med bröderna Gustafsson, Samuel och Simon och ja. Even och Peter. Ja. De som kapteinsteam är ju jätteduktiga till att ta initiativ och vara det vi säger kallar för kultursättare. Och du kan ta med Hammer också, Johan. De är, och försåget Mikkel Rygaard. De rutinerade spelarna här, de tycker jag går foran och är goda läromästrar för de mer yngre. Ja. De lär ut. Ja, absolut. Samtidigt så ser man ju att många av de yngre spelarna också tar ett stort ansvar, stadig större grad. Och det är ju sånt vi önskar att ha det. Ja, jag tycker som Even, jag tycker Han stiger upp mycket, han tycker ordning upp mycket. Ja då, han har varit en böta som vi säger i Norge. Jag vet inte om det här händer, men vilken spelare i laget kommer ofta sent till möte eller träning? Kanske inte sent om en vän som kommer sist. Låt mig säga det så här, att ofta så är Valge Fredriksson den sista ut av garderoben på träning. Och har han misstänkt för att gilla att komma lite sent. Om det är bevisst eller inte, det ska jag ha usagt, men han är sen ut av startblocken där. Ja, vi säger ändå. Tycker du att det är stor skillnad? Tycker du att det är stor skillnad att vara tränare i fotbollslag jämfört med att vara fotbollsspelare? Man säger väl så här att det bästa man kan vara innanför fotboll är att spelare. Och det näst bästa är att vara tränare. Så det är i bägge tillfällena så är det ju att vara en del av en, som du är Petrus, det är att vara en del av en prestationsgrupp som gå på jobb varje dag för att göra en skillnad. Mm. Och den spänningen och den garderobekulturen och det här att man är ju så tätt på varandra. Ja. Man blir gott känt med varandra. Och ja, alla känner alla på jobbet. Ja, och det här att lära av varandra och så vidare. Så det att kunna vara en del av ett lärningsmiljö med så många olika personer som och det kunna leda dem, det tycker jag är en stor ut och spännande utmaning. Mm. Och sen har vi ju många duktiga ledare också. Mm. Så att den här mixen här, den är kul i fotboll. Ja, mixen med assisterande. Ja. Sen när jag pratade med Robban, när vi pratade om det, då tycker jag
att bara för han tycker han, då får han bestämma också. Ja, ja, det är grejt att vara lite chef av och till, inte sant? Mm. Ja. Berätta om dina kurser som du har i Norge. Jag har ju tagit alla tränarkurser med pro-licensen som den sista och jag har också tagit alla ledarkurserna till norsk fotboll. Ledarkurs 1, 2, 3, 4 och sen har jag är ju glad i den akademiska, så jag har ju utbildat lärare i botten. Sen tog jag min bachelor och master efter det på idrottshögskolan i Norge för jag nu forskar lite på universitetet i Tromsø. Ja. Är det bara för att du ska lära ut folk och du kanske blir bättre fotbollstränare? Ja, jag tänker så här att nu forskar jag på identitet och det är en sån evigvarande process om att lära. Jag önskar ju att lära. Ja. Och nettopp identitetsfrågan är ju intressant, hur du och jag påverkar den kollektiva identiteten till Häcken. Ja. Och hur den är i utveckling både historiskt och sett och i nuläge och hur vi vill ha det framöver. Mm. Och det är ju ett, när man har ett värdisätt som man säger, alltså de värdier som man har här runt hållbarhet och ungdom och utveckling. När vi sätter det i system så blir det ju en kultur och en typ identitetsuttryck av det. Är det något att du kan hjälpa oss alla att bli typ kanske bättre på? Jag tror ju så här att vi alla kan bli bättre på att bli medvetna om hur vi påverkar den kollektiva kulturen och identiteten i klubben från vart vårt sätt hur vi agerar. Mm. Så du Petrus är ju hur du bidrar till att göra gruppen ända bättre är ju viktigt för dig att tänka igenom vad är det som med dig som gör det? Jo, du är blyg, sant? Du tillför energi på det sättet när du kommer här. Plus den jobben du gör varje dag. Det är summan av det som gör att vi blir det lag vi är. Mm. Ja. Det allting måste stämma. Ja. Men även fast du är jättebra tränare, men även fast det är, tror du att du också kan utveckla dig själv? Absolut, och det är ju det jag försöker att göra nu i en ålder av 63 år. Det är ju hitta nya vägar som gör att man följer motivation. Ja. För som jag säger, det jag gjorde igår är inte gott nog imorgon. Ja. Nej. Så vi måste bli bättre. Ja. Men när du går i sån kurser, då kan du kanske bli bättre själv. Ja, och nettopp. Och det är ju både den teoretiska läringen som sker på kurser, men också den praktiska övningen som man gör i vardagen och hittar impulser. Och jag ser ju mycket fotboll. Och tar du lärdomar? Ja, för fotboll, det är ju sån våldsam utveckling. Ah. Varje år så ser du nya trender som kommer in i spelet. För det är ju som man kan bli bättre och bättre. Absolut. Det det tar ju inte stopp. Nej, det är ju därför du också har din utvecklingsmål. Ja. Inte sant? Ja. Du vill ju bli bättre på att läsa spelet för exempel. Mm. Inte sant? Jag vet inte om det kanske blir bättre, men jag på träningen och så. Mm. Då ser jag ju att hur man kan, du kanske gör bättre att nej, varför gör du så eller? Mm. Mm. Ja. Men nu kör vi. Ja, just det. Hur tycker du om anläggningen här på GBA? Jo, men den är ju outstanding. Jag tror vi har ett av Skandinaviens absolut bästa träningsanlägg. Ja. Och måten hela organisationen är integrerat på med tjejerna och med herrarna och med Gotia Cup och hela administrationen och så vidare. Det är ett fantastiskt miljö här med 100 människor och kö som samlas på köket 2 gånger om dagen. Ja. Det är ju jättebra. Väldigt. Ja. Men du har bästa anläggningen du har varit på kanske? Absolut, absolut. Ja. Det har varit roligt att du kom hit och fick fjärde. Ja, jag var heldig.
Och så, för det var ju inte länge sedan det byggdes eller? Nej, det är ju nytt. Ska vi titta frågor? Ja. Ja, det är inte så många, men vem är din favoritspelare? I internationell fotboll, tänker du? Ja, eller jag vet inte om de menar här, eller? Ja, den är svår alltså. Men jag var ju alltid Diego Maradona fan. Inte sant? Jag gillar ju den konstnärliga Maradona och målet han gjorde mot England när Argentina slog England i VM. Och jag tänker att den typ spelare sån som han och Messi och de här som gör en så stor skillnad, det tycker jag är intressant. För om du ser på fotbollen i världen idag så blir det vem blir den nästa Ronaldo eller Messi eller Maradona? Det blir intressant att se, för det är svårt. Jag tror Haaland kommer bli stor. Ja, Haaland är ju stor. Ja, men han kan bli större. Ja. Men nej, jag tror han kan bli jättestor. Imponerande det han levererar nu. Ja. Ja, absolut. Mycket, mycket imponerande. Mm. Han gör ju väldigt mycket med att spruta emot. Ja. Vad gjorde ni annorlunda den här säsongen jämfört med föregående? Det var ju en tydlig, du tänker på SM-året. Ja, det är ju tittarfrågor, så de har väl menat att de sa det. Det är ju först och främst att vi bestämt oss för hur vi ska spela fotboll. Så ett tydligt spelsätt och en tydlig metodik hur vi tränar har ju varit den stora skillnaden från första året, hvor vi måtte rätt och slett krisehantering ta och göra från match till match med mycket skador och mycket försäljningar, men vi hittar klart att få nog poäng och skapade grundlaget för det vidare arbetet. Och det ska vi fortsätta med? Ja, det ska vi fortsätta och rendyrka våran måte att spela på och utveckla den vidare. Mm. Så vi sista frågan då. Mm. Hur går det med ungdomsindustrin? Jag vet inte vad de menar där, men... Ja, hur går det med ungdomsindustrin? Det är ju en väldigt spännande fråga. Men som om vi ser här i häcken så ser vi ju nu, som sagt, vi var inne och Momo och vi kan ta flera av de unga killarna som kommer upp nu. Så tänker jag så här att det är kul att se att häcken nu har ett stort fokus på att vidareutveckla sin ungdomsverksamhet. Både att tillföra mer resurser men också se på hur man bäst möjligt kan utveckla spelare från de är ung och till de kommer upp. Och det är ju en lång resa. Om man säger så här, Erik Fromme säger att om du ska bli mästare i en konst så måste du ha disciplin, koncentration och tålmodighet, alltså tålmodighet. Och jag tänker det ofta när vi snackar om ungdomsfotboll, så är det nettopp det här med att vara närvarande, men också ha det tålmodigheten som ska till för att gå på jobb varje dag och vara långsiktig i sina mål. Och då är det viktigt att vi har kloka och goda tränare runt om som är goda pedagoger och som kan hjälpa dem och som ser efter styrkorna i dem och som letar efter det goda i dem och bygger på det. Ja, det ska bli väldigt spännande som juniorerna, som Momo, jag gillar på hur han spelar fotboll. Ja, och han är ju typ moderna fotbollsspelare. Ja. Han är snabb, han är god med bollen. Ja, väldigt skicklig. Han behärskar mycket av alla spillets faser. Han är också ödmjuk, jobbar stenhårt defensivt. Så han kommer att spela en god del av svensk fotboll redan i år. Ja. Ja.
det håller vi tummarna för. Vi hoppas att det går bra i år och även ute i Europa. Det gör vi. Tusen tack Petrus. Hyggelig. Ja, ha det gott. Hoppas ni gillar den här intervjun. Så glöm inte att likea och subscriba.